önskar på din födelsedag fröder av alla ditt slag till ditt behag. Önskar på din start på den här jubileumssändningen. Jag vill rikta ett stort, stort tack till Borås Körfest och alla medverkande för den otroligt fina inledningen. Och funderar du nu, var var de stod någonstans? Vilket tak var det där? Jo, men det var ju Borås Energi och Miljös ackumulatortank. Högt, högt där uppe så sjöng de för oss. En otroligt fin inledning. Och apropå just körer så måste jag passa på att nämna att nu startar ju också körfesten här i Borås som blir traditionsenligt ett inslag i Borås kulturliv. Vi kommer att fyllas med körsång på gator och torg. Jag vill hälsa dig riktigt, riktigt varmt välkommen till Borås 400-årsdag idag den 29 juni 2021. Jag heter Sarit Monastyrski och det är jag som har fått den stora fina äran att få leda just dig genom det här firandet idag. Och vi kommer sända live härifrån och från flera andra platser här i Borås under den här sändningen. Och vi hoppas att med den här jubileumssändningen att det ger så många som möjligt att delta och titta och följa med under sändningens gång. Vad kommer hända då? Jo, vi kommer att öppna två stycken fantastiska presenter som vi boråsare ska få. Vi kommer förstås traditionsenligt, eftersom det är Borås födelsedag, också att presentera årets Boråsambassadör. Och sedan kommer vi också få en fin hälsning ifrån kungahuset och vår kronprinsessa. Men nu ska jag presentera vår representant från staden här. Det är Borås kommunfullmäktiges ordförande Per-Olof Hög. Välkommen hit. Tackar. Hur känns det? Det känns fantastiskt. Ja, jag förstår det. Det är en otrolig dag med Boråsväder och annat. Fira är ju alltid roligt såklart, men hur viktigt är det för staden att uppmärksamma ett jubileum som detta, tycker du? Ja, det är ju ett år som vi har möjligheter att se tillbaka hur och på vilket sätt och varför har vi blivit den stad vi är. Men det är också ett år som vi har framför oss där vi kan fundera över hur kan vi bli ännu bättre. Och jag är fantastiskt stolt över det här 400-årsjubileet där så många människor har varit med och bidragit och att vi tillsammans skapar våran stad. Många som tittar på det här nu funderar säkert på varför vi gör det här digitalt. Och kom det sig att man inte väntade med de här högtidligheterna till ett år där vi inte hade några restriktioner och så? Ja, det enkla svaret på den frågan är att vi vill fira födelsedagen när vi fyller år, och det gör vi idag. Och vi har också tagit beslut på att vi vill inte ställa in, utan vi vill förändra istället. Och vi tror inte att det blir sämre, utan kanske till och med tvärtom, att det kan bli bra. När du klev in här i Stadsparken idag, vad hade du för känsla? Ja, det var otrolig stolthet över staden och Borås och jubileet. Så jag är mycket, mycket glad och stolt över det. Per-Olof, vi kommer ju träffa dig lite senare i den här sändningen. Ja. Så tack så länge. Tack själv. Tack.
Ja, men apropå att vara stolt över en stad så måste jag hålla med Per-Olof. Jag är otroligt stolt över den här staden. Och jag tänker också den stoltheten som jag kände 2018 då jag blev utnämnd till Borås ambassadör. Det var en dag precis som den här. Jag stod på den här platsen, solen sken, det var en klarblå himmel och känslorna var precis överallt. Det är en otrolig ära att få bli Borås ambassadör för den här staden. Det är också så att får man den utmärkelsen, ja men då är man för alltid Borås ambassadör. Och precis som jag nämnde så är det ju så att man presenterar årets Borås ambassadör varje år på Borås födelsedag. Och vi ska, innan vi presenterar vem som blir, så tänker jag att vi ska träffa den som är den nuvarande Borås ambassadören och som blev utnämnd 2020, nämligen kommunpolisen Nadim Ghazale. Hej! Tjena! Välkommen! Tack! Du, hur känns det för dig idag? Roligt och lite sorgligt. Man vill inte lämna ifrån sig de här helst, känner jag. Men allting har sin tid. Det har varit en otrolig ära att få ha dem överhuvudtaget. Så att, det är jag tacksam för. Får du tillbaka dina känslor lite hur det var förra året? När du ja, stod jag stod där uppe då faktiskt och fick ta emot. Och då var det lite mindre folk och det var precis i början på pandemin. Så jag tänker att lite ljusare tider går vi emot. Så det känns ju ändå hoppfullt. Mm. Och du står ju och håller ullsaxarna. Det är ju Boråsstadsvapen. Men just de här ullsaxarna är ju lite speciella. Ja, det här är ju ett vandringspris kan man säga. Där alla tidigare utnämnda Boråsambassadörers namn står på. Här står ju storheter som Christer Björkman, Annika Duckmark, Anders Svensson, Stefan André. Andreasson, Sarit Monastyrski och så jag också då. Ja, precis. Du, det här året då, från det att du stod där uppe på kullen och fick ta emot den här utmärkelsen, hur har det varit fram tills idag skulle du säga? För mig personligen har det varit ett otroligt år. Jag har gjort en enorm resa, fått vara med om jättemycket saker som jag aldrig trodde att jag skulle få göra. Mycket tack vare dels den här utmärkelsen med saker och ting som har hänt i mitt liv. Men sen har det varit ett speciellt år. Man har gjort avkall på väldigt mycket som är normalt och roligt. Och det har hänt ganska mycket på mitt jobb som man har fått hantera också. Så att, personligen jättelyckligt och bra, men på andra sidan så ett kämpigt år helt enkelt. Jag blir ju jättenyfiken, jag har ju följt mycket som du har gjort, men nämn några höjdpunkter under det här året. Vad har du gjort för någonting? Ja, men jag har fått jobba med tv i ett år, det har varit en otrolig höjdpunkt. Jag har blivit intervjuad i ett fint intervjuprogram, Min sanning. Jag har blivit utnämnd till sommarprata, jag ska få spela in ett sommarprat som kommer här om någon vecka. Så det är ju sjuka saker som man liksom bara känner att wow, häftigt liksom. Får du nypa dig i armen lite ibland eller? Jag får nog försöka pausa och se, händer det här och njuta av det? För det är ändå mycket som ska göras. Det är en del jobb bakom allt det här också. Så att ja, absolut. Det är en lite overklig känsla. Jag måste bara fråga dig också. Vad är det bästa med Borås tycker du? Alltså det bästa med Borås tycker jag är framförallt inte vädret. Ja. Ja, just det. Vi får slå oss för bröstet nu. Per-Olof satte standarden. Men också tycker jag öppenheten och värmen som finns i staden. Man pratar om Borås som en stad. Även om vi jobbar i olika stadsdelar och olika geografiska områden så pratar vi ändå om att vi alla är Borås. Råsare. Så det tycker jag är en jättestor styrka, för jag är ett stort fan av gemenskap. Mm. Och det är en fin gemenskap att vara boråsare. Stort tack Nadim, du ska alldeles strax få lämna över de där ullsaxarna. För att bli Borås ambassadör, ja men vad är det som krävs då egentligen? Jo, men det krävs att den personen är representativ ambassadör för staden, ska bo här eller ha rötter här i kommunen. Ambassadörens uppgift är att i olika sammanhang representera Borås. Och det går till som så att boråsarna kan nominera personer till den här utmärkelsen. Och i år så var det över 100 nomineringar som sedan har behandlats. Bland annat utav de här människorna som står här, nämligen delar utav juryn. Det är kommunstyrelsens ordförande Ulf Olsson. Hej, välkommen hit. Vi har också kommunstyrelsens viceordförande Annette Karlsson. Välkommen du med. Och så har vi representanter från Borås näringsliv. Det är Hanna Lassing som är ordförande och så är det viceordförande Mikael Rosendahl. Välkomna ni också. I den här juryn så har vi också Carl Lind, han är redaktionschef på Borås Tidning och Mattias Johansson som är kanalchef på P4 Sjuhära. De två kunde tyvärr inte närvara idag. Men jag tänker att Ulf, du som är representant ifrån juryn, kommit in otroligt många förslag på vem som skulle bli. Hur svårt är det att välja? Det är alltid roligt när det kom in så många bra förslag till Boråsambassadör. Det visar ju på att det finns ett stort engagemang bland boråsarna, vem man gärna vill se som Boråsambassadör. Så det är inte helt enkelt att utse någon bland alla dessa duktiga kandidater. Men efter ett tag så landar vi och jag tror att vi har landat i en väldigt, väldigt värdig Boråsambassadör i år. Man är ju lite nyfiken, är det hetsiga diskussioner mellan er eller hur går det till? Ja, jag tror det är högt i tak ska jag säga. Det är det. Och det är många bra diskussioner, men vi lyckas alltid igen
enas om något som vi gemensamt tycker är bra. Mm. Jag vet att det är supermånga som sitter nu och väntar och bara vill veta vem är det som ni har kommit fram till. Och jag ska be dig att du ska få läsa motiveringen. Hur lyder den, Ulf? Ja, idag tillämpar denna boråsare född på Lugnet devisen: har man lämnat, har man lämnat. Men om någon frågar så svarar han gärna på frågor från media, studenter och forskare om ubåtsjakter, affärer och annat som inträffade för 25-30 år sedan. Han har inte svårt att sysselsätta sig. Han bär, som en av hans närstående uttrycker, ett outtalat mentorskap för yngre generationer, inte minst politiker. Men ännu hellre hänger han på sidlinjen och följer något av barnbarnen som alla spelar fotboll. Eller tar buss 807 från Tyresö till stan och sportbaren för att följa sitt älskade Älvsborg på storbild. Pandemin har stökat till det. Helst vill han ju sitta på läktaren på Borås Arena. Och om mamma ännu levt skulle han ringt till henne och berättat att han blivit Boråsambassadör. Sedan 1990 har en person som kan vara en god representant för staden utnämnts till årets Boråsambassadör och presenterats i samarbete med Borås stad, Borås TME och Borås näringsliv. Vi tackar Nadim Ghazale för att han representerat Borås under 2020. I år firar Borås sitt 400-årsjubileum. Vi är nu stolta över att presentera 2021 års Boråsambassadör. Ingvar Karlsson, grattis! Numera stoltserar Gustav Adolfs församlingshem på Gustav Adolfsgatan 10. Men så har det såklart inte alltid varit. Den 9 november 1934 kom Gösta Ingvar Karlsson, som då stavades med K, till världen. Tillsammans med familjen tillbringades mycket tid i stugan ute vid Granbäcken. Kanske var det här en gång uttrycket myntades: finns det hjärterum, finns det... ja, ni vet. Redan tidigt utvecklade Ingvar sitt sinne för humor och berättande. Varje dag gick Ingvar till stadens stolthet, Gustav Adolfs folkskola. Här ser vi honom i klass 2. Sjung om studentens lyckliga dag, kan man tänka att det löd, och Ingvar flera år senare sprang ut på trappan från Handelsgymnasiet, som även då var ett hus ämnat för kunskap och utveckling. Ingvar engagerade sig tidigt inom politiken och satt redan 1955 i SSU-klubbens styrelse. 1957 gifte sig Ingvar med Ingrid, som född Melander, även hon är från Borås. Tillsammans har de två döttrar. Innan Ingvar 1986 utsågs till statsminister arbetade han både som sekreterare till Tage Erlander och vice statsminister i Olof Palmes regering. Ingvar syntes ofta till på Ryavallen, då han är en stor och hängiven fotbollssupporter. Det var inte så länge sedan han senast syntes till i sin gulsvarta halsduk på Borås Arena. Ingvar är känd för att vara en varm och omtänksam person. Han bjuder ofta på sig själv och blev dojan med hela svenska folket då han avtecknade sig själv som en sko. Som årets Boråsambassadör finns många möjligheter att visa engagemang. Men framförallt vara den givmilda medmänniska och goda ambassadör för Borås som du alltid har varit. Vi önskar dig lycka till som årets Boråsambassadör 2021. Nästa år kan du vara med och tipsa om vem som ska bli årets Boråsambassadör. Stort grattis, Ingvar Karlsson. Tack så mycket. Jag känner mig väldigt glad och hedrad. Jag förstår det. Du ska få lite olika saker. Bland annat så ska du få ullsaxarna här. Ja. Varsågod, Ingvar. Grattis. Nadim Ghazale.
som har haft dem innan. Och där kommer ju ditt namn också. Det står ju där nu. Tack. Tillsammans med ett annat gott gäng. Du ska få blommor här ifrån Annette Karlsson. Ja. Tack ska du ha. Tack. Tack. Och så senare så kommer du få det här diplomet också att ta med dig hem. Men du, jag måste få höra, hur känns det här när du står mitt i Stadsparken i Borås just nu? Ja, det är väl två känslor. Dels glädjen över att få det här. Och det andra det är att jag hoppas ju att kunna ge tillbaka till Borås något av det som Borås har gett mig. För det är så oerhört mycket som jag har burit med mig resten av livet. Mm. Nämn någonting som du har burit med dig från Borås. Ja, jag är ju väldigt kulturintresserad. Det ingången till det var Stadsbiblioteket i Borås där jag var en flitig låntagare. Jag är naturintresserad. Det var scouterna i Borås. Vi var runt i skogarna runt Borås på lördagar och söndagar och lärde mig att umgås med naturen. Naturligtvis idrotten och inte bara Älvsborg. Vi hade bra handbollslag. Vi hade bra lag i bordtennis. Vi hade världsmästare på cykel, Harry Snell. Så att Borås var ju fantastiskt för en idrottsintresserad kille. Och sen, det var här jag blev politiskt intresserad och gick in i SSU. Mm. Kontakten med Borås då? Hur har den sett ut? Det har varit väldigt intensivt med släktingar och vänner, anhöriga. Och jag läser Borås tidning på nätet. Jag går på Älvsborgspubben på Sveavägen i Stockholm. Sune Gullberg, en känd boråsare. Vi har varit vänner sedan 1953 då vi lärde känna varandra. Men det var en fnurra på tron. Och det var när jag var statsminister och var utomlands i ett land. Jag kommer inte ihåg vilket, men det ösregnade hela tiden. Och för att trösta dem så sa jag att jag kommer från en stad i Sverige som heter Borås. Och det är den regnigaste stan i Sverige. Och det sa jag för att trösta de här. Men det var svenska journalister med som refererade det här. Och då fick jag ett formellt brev från Borås kommun där de bevisade att Borås var inte alls Sveriges regnigaste stad. Så jag lovar som ambassadör, jag ska inte nämna annat än att solen sken när jag blev utnämnd till ambassadör. Exakt, precis. Ja. Det brukar den göra på Borås födelsedag. Ja, men jag tycker det är fantastiskt. Vi har ju någonting som verkligen förenar oss. Nadim, som är polis, en tidigare statsminister och en programledare. Och vad är det som binder oss samman? Jo, men det är ju Borås faktiskt. Det är otroligt. Hur ska du njuta av dagen nu? Förlåt? Hur ska du njuta av dagen här nu? Ja, när jag går ner härifrån så kommer jag att umgås lite grann med gruppen här. Vi ska så småningom, min dotter och jag som är med, åka upp till Stockholm. På vägen hinner vi nog höra en match mellan mellan England och Tyskland. Och sen framförallt hoppas jag vara hemma vid tvn och se Sverige spela och vinna och Viktor Claesson göra det avgörande målet. Det håller vi alla tummarna för. Stort grattis igen, Ingvar Carlsson. Tack så hemskt mycket. Vi har en utflyttad boråsare och så två inflyttade, jag och Nadim. Ja hörni, jag står ju här mitt i Stadsparken i Borås och den här tiden så måste jag säga, det är ju helt underbart. Inte bara idag när solen skiner och sådär, men det är så otroligt grönt och vackert i den här parken. Och det här är inte bara staden mellan kullarna. Det här är också en plats där det aldrig är långt till naturen. Parker är förstås viktiga för stadsmiljön naturligtvis och för oss som bor här. Men jag tror att det allra viktigaste är kanske det som sker mellan husen. Där vi träffar nya och gamla bekanta och där det finns rum för både vila och rörelse. Och där små och stora får utrymme. Och med det sagt så är det nu dags för oss att få öppna den allra första födelsedagspresenten. Viskan har ju byggt den här stan egentligen som många städer har de uppstått runt just ett vattendrag. Och Viskan har alltid varit ett självklart, nästan lite för självklart kanske. Den ligger alltid där, den kommer alltid ligga där man räknar med den. Det parken gör som en grön tvilling till Viskan är ju egentligen att lyfta fram mitten, dalgångens mitt, Viskan, genom att lägga sig
lite olika längd emellan, 50-100 meter jämte hela tiden, ibland korsa. Så att den blev en katalysator för att fortsätta egentligen resan som började kanske för 20 år sedan med staden vid Viskan, att vända tillbaka ansiktet mot vattnet. Återparken träffar en plats och också träffar Viskan. Det kommer ju bli i kubik. Det kommer bli en sån otroligt stor effekt. Eftersom att Viskan är vår, så att säga, lite bortglömda livsnerv. Jag skulle säga att Borås har haft väldigt... Stadsutvecklingen i Borås har varit väldigt funktionsinriktad. Men i ett nytt tjänstesamhälle så har vi inte funktionen kvar på samma sätt. Utan då vänder vi oss mer mot och ställer större krav på rekreation, en vacker stadsmiljö, en stadsmiljö att vara stolt över och som man gärna vill visa upp för släkt och vänner som inte kommer härifrån. Och då kommer parken att få en jättegod effekt och verkligen uppnå det. Tanken är att parken kommer att bli väldigt varierad längs sträckningen. Både vad gäller aktiviteter och funktioner. Det kommer vara lekplatser på vissa ställen och bollplaner till exempel. Det kommer också vara variation i grönskan. Olika typer av växtlighet. På vissa platser kommer det inte vara jättegrönt. Utan där kanske växtligheten snarare hamnar på väggar eller tak eller i stora krukor. Och på andra platser blir det väldigt grönt. Och vi jobbar ju också med att knyta ihop de befintliga grönområden vi har, till exempel Stadsparken och de olika griftegårdarna som vi har. På många sätt så är den här parken det är ett paradigmskifte. Om man jämför hur staden firade sitt 350-årsjubileum med hur vi nu firar vårt 400-årsjubileum, så är det som natt och dag, eller som asfalt kontra grönska. När vi firade 350 år så manifesterades det med stor stolthet genom att i en affisch visa hur vi drog en motorväg genom staden. Det hade såklart, det var viktigt på många sätt då, men det vi gör nu är att vi visar hur vi drar in grönska mellan husen och där vi planerar för livet mellan husen istället för bilarna mellan husen. Det finns ju många platser längs sträckan på den här parken som kommer bli och skulle kunna bli helhäftiga. Jag gillar ju som stadsarkitekt det här att vi kan visa upp oss lite för hela världen och resten av Sverige. Så att en favoritplats är ju över 40, hur vi nu må göra det. Vi är ju inte säkra exakt hur. Men det kommer bli spektakulärt och någonting när man kör på motorvägen så far förbi en park över huvudet. Det skulle vara spektakulärt och väldigt säljande för Borås, tror jag. En annan plats jag är väldigt spänd på, det är det nya stationsläget och behovet av den här bron som faktiskt både staden och också nu Trafikverket har föreslagit över hela stationsområdet. Hur väl det kommer att aktivera Norrby och lyfta in och knyta ihop Norrby med centrum är jättespänd på. Både i det lilla att kunna stå på bron men också funktionen i det stora. Att just centrum väldigt, väldigt fort då kan växa och införlivas med Norrby. Det är egentligen svårt att uppskatta hur länge arbetet med parken kommer pågå. Antagligen under väldigt lång tid. Vi hoppas att kunna kickstarta rätt många platser. Så att Boråsen och andra upplever det här ganska fort. Men innan vi har det 5 kilometer långa sammanhängande stråket så kan det nog ta upp till 30 år säkert. För vi ska ju också bygga stad i takt med detta. Dessa bitar ger vi sedan om parken. På många ställen är det inte stad idag där den ska gå. Vi har klimatanpassning. Det är en jätteviktig del av parken. Vi har att öka integrationen mellan våra stadsdelar. Vi har att minska våra barriärer som vi har. Vägarna som går genom staden, järnvägarna som går genom staden. Vi har mötesplatser, vi har grönska, vi har ekosystemtjänster. Det finns så mycket som den här parken kommer att bidra med till staden. Inte minst så kommer ju boråsarna själva att involveras i hur parken ska varieras och vad ska den innehålla. Det är långt ifrån bestämt. Det kommer bli gott om möjlighet att påverka det innehållet. Och vi har en lång sträcka att förfoga över. Så vi hoppas ju verkligen att vi kan få in många olika funktioner så att många olika boråsare känner en angelägenhet att besöka den och vara där. Jag är övertygad om att när hela parksträckningen är på plats så kommer det inte vara en fråga hur nära centrum man bor utan snarare hur nära, hur få meter man bor ifrån parkstråket. På så vis så får
stadsstrukturen en ny riktlinje. Och till exempel då segregation kan motverkas på det viset. Att utsatta stadsdelar snarare blir populära, trygga stadsdelar med goda rörelseflöden. Hej Borås, grattis på födelsedagen! Jag heter Helena Bjarnegård och jag jobbar som riksarkitekt vid Boverket. Jag har sett att ni har jobbat med artscape och med skulpturutställningar runt om i hela Borås. Och jag har även hört att ni just nu är på gång och ska utveckla ett långt, 5 kilometer långt parkstråk genom Borås som ska binda samman staden. Och det här är ju fantastiskt. Och jag vill önska er lycka till med alla dessa projekt och med ert arbete för att göra Borås till en gestaltad livsmiljö, en attraktiv stad där människor kan bo och leva på ett bra sätt och där människor känner sig stolta över sin stad och sin miljö och sina platser. Grattis Borås! Ja, men tänk vilken otrolig present det är som vi boråsare har fått. Och den här kommer ju också från och med nu växa fram under generationer här. Men frågan är, vad ska den här parken egentligen heta? Ja, namnet på den nya parken, den har ju boråsarna själva fått vara med och bestämma. Och man kan säga att det här namnet, det har gått igenom flera steg. Först så fick boråsarna skicka in sitt namnförslag, även förskolorna ombads skicka in namnförslag och de fick dessutom skicka med teckningar hur den här parken skulle se ut. Och så har det varit en öppen namntävling. Under våren så har det kommit in, håll i nu, 800 namnförslag. Förslagen de har stötts och blötts av bland annat näringslivet, högskolan, Navet och Borås stad har varit med om det. Och slutligen så utsåg man 5 stycken namnförslag för en öppen omröstning. Och de här namnförslagen, de här 5, har boråsarna fått rösta på då. Och det vinnande namnet, ja, det fick nästan 40% av alla rösterna totalt. Jag tänker bara nämna det att roliga namnförslag som har kommit in och som kanske inte då riktigt tog sig hela vägen. Det är bland annat just idag är jag park, Jurassic Park. 5000 meter parklund och när vindarna viskar min park. Vi hade också 500 000 centimeters parken och parken som kunde tala med hästar. Jättekreativa, superfina förslag, men de tog sig som sagt inte hela vägen fram. Det är födelsedag idag, det är ett 400-årsjubileum och det är faktiskt nu som vi ska få reda på vad den här parken ska heta. Och hörni, här har vi vinnarna utav det här förslaget. Stort grattis! Hej! Grattis hörni! Tack! Vad är det ni heter nu då? Cedric. Vilgot. Vilda. Adam. Jag är ju så nyfiken, ja inte bara jag utan alla som tittar på det här vill ju gärna veta vad den här parken ska heta och vad det vinnande förslaget egentligen var. Vad tycker ni om att vi kör på 3? Känns det bra? Ja. Jag räknar 1, 2, 3 och sen får vi reda på namnet då. 1, 2, 3! Viskanspark! Viskanspark? Hur kommer det sig att det blev det namnet? Parken är ju bredvid Viskan, så varför ska ni inte heta Viskanspark då? Ja, det är ju självklart. Och vi sitter ju nästan på Viskan just nu, eller hur? Vi står på Hallbergsbron mitt i stadsparken här. Det är ju så att ni har ju vunnit den här tävlingen och det betyder att ni kommer få en egen park på er skola som är värd 50 000 kronor. Hur tror du den kommer se ut? Alltså jag hoppas att det ska bli typ en skatepark, men jag tror det kommer bli något odlingsområde, massa växter eller någon slags labyrint med massa buskar och så. Ja, skulle det vara roligt med en labyrint att springa omkring i? Ja, men då har vi det på önskelistan, får vi se vad det blir för någonting sen. Ja, vad kul. Du, vad är den bästa med en park tycker du? Man kan gå hela året om och man kan leka och ha picknick. Ja, och idag är en bra dag, eller hur? Ja. Idag är en perfekt dag för att vara i parken. Vad gillar du att göra i parken? Kanske leka och kika lite. Ja, det finns mycket man kan göra i den här parken. Och det är ju så att det är inte bara ni som kommer med det där förslaget. Det var ju faktiskt fler. Och det man vinner, ja, det är att man fick en plakett. Precis där mellan er så finns det en plakett på den här bänken. Och där så står det bland annat ert namn på skolan.
Så hit kan ni komma och sitta på er egen bänk. Det är inte så dumt, va? Det är ganska fint. Och fler personer som har varit med och vunnit den här tävlingen och som också står på plaketten. Ja, det är Marianne Hedén, det är Mikael Jörkander, det är Birgit Andersson och Jonas Andreasson. Och även de har ju då sitt namn på den här parkbänken. Hörrni, stort grattis igen. Ska vi köra namnet en gång till, eller? Ja, för det är idag som det blir helt känt vad den nya superparken ska heta. På tre, är ni beredda? Ett, två, tre. Viskans park! Ja, tack ska ni ha. Ha det så bra nu. Hej då! Ska ni äta glass nu eller? Ja, nu blir det lite glass där för barnen. Ja, de hoppas på lite glass. Viskans park, så heter alltså den nya parken som fick sitt namn just nu i den här sändningen. Och när vi har ett namn så behöver vi också ha det allra första trädet i Viskans park. Det är nämligen dags att plantera det alldeles snart. Och det är inte vilket träd som helst, utan det är en schalakans ek som ska planteras. Och valet av träd, det tycker jag är ganska spännande. För det här trädet, det har ganska utskurna blad som liknar, kan man tycka, ullsaxarna i stadsvapnet. Och det är inte bara det som liknar ullsaxarna, utan även färgen. För den har en djup röd färg på hösten. Och det är ju faktiskt den färgen som är på de där ullsaxarna också. Det är en ek, och ek, det vet vi att det är ett träd som lever generellt sett längre än många andra träd. Och det kan man väl säga är en superbra symbol för att det här parkprojektet, ja, men det kommer att ta lite tid innan det är klart. Men det kommer också att leverera i oändligt många år framöver. Och barnen jag träffade här på Hallbergsbron, ja, när de är vuxna och de har sina barn, så kommer de att kunna njuta utav parken. Ja, det är många, ska jag nämna, som är med och bidrar till stadens jubileum. Både näringslivet och privata aktörer. En av dessa aktörer, det är Sparbanken i Sjuhärad, som under året tillsammans med sin ägarstiftelse kommer att återinvestera i stadens utveckling. Bland annat så har de donerat 10 miljoner kronor till Borås stad. Och de ska användas för utsmyckning av den här platsen kring Hallbergsbron som vi precis lämnade, där Stadsparken och Viskans park går samman. Fint att veta också, ja, det är att bakgrunden till varför man väljer just den här platsen, det är att just här för 125 år sedan så var Sparbanken med och finansierade det arbete som skapade Stadsparken just här där vi står. Så jag tänker att vi ska gå bort till gänget som faktiskt ska plantera det här trädet som står jättefint beredda med sina skyfflar. Det är kommunfullmäktiges ordförande Per-Olof Hög som har tagit sig hit nu, ja, från scenen och hämtat en skyffel. Skyffel, ja. Ja, det är viktigt. Vi har också Petter Hedin, vd på Sparbanken Sjuhärad, och Nadja Bengtsson, vd på Sparbankstiftelsen Sjuhärad. Och tillsammans så ska ni få plantera det här första trädet i Viskans park. Per-Olof, jag tänker att jag börjar med dig. Det här innebär ju startskottet för ett mångårigt arbete med det här sammanhängande parkstråket som planen är. Ja. Vad betyder det att det sker just nu under det här jubileumsåret? Ja, det är ju en markering. Man kommer ju ihåg när jubileumsåret är slut, vad som hände, fester och sådant. Och jag kan tänka mig om cirka 15 år så kommer man ihåg att Borås står för hållbarhet när det gäller textil. Och när det har gått cirka 40 år, ja, då tror jag att det är det här som är bestående. Och man kommer ihåg Borås och denna stora jubileumsgåva som staden har fått då, Viskans park. Så att den kommer att leva kvar för eftervärlden. Petter, en symbolisk plats för er på banken. Vad är era tankar om vad som ska hända här? Nej, men det är naturligtvis extra roligt för oss på Sparbanken Sjuhärad att, eftersom vi var med och bidrog för 125 år sedan att Borås fick en stadspark, att göra ett nytt tag och satsa på en ny plats, en ny fin mötesplats för alla boråsare. Så det känns väldigt, väldigt roligt. Och vi hör ju att Per-Olof här säger att det här är, att det blir något bestående i staden. Hur går era tankar på Sparbankstiftelsen, Nadja? Ja, vi har ju gjort många och flera satsningar under jubileumsåret. Och det här är den bestående delen som vi alla ska ta del av. Och vi är ju stolta att få vara en del av den utveckling som sker.
Och det viktigaste som jag brukar säga, det är att vi gör det tillsammans med banken. Vi gör det tillsammans med staden. För det är så vi utvecklar en stad tillsammans. Och nu ska ni tillsammans faktiskt också få plantera det här trädet. Hur känner ni? Är ni redo för ett spadtag nu? Jajamän. Ja. Absolut. Då ska ni få ladda era skifflar där. Det som sker nu, det är alltså det första trädet som ska planteras i Viskans park. Det är den fina schalakanseken. Mina vänner, varsågoda. Tackar. Tack. Hemvärnets musikkår och Svenska kyrkan i Borås. Det var från Karolikyrkan vi kunde se och höra den här fantastiska fanfaren. Karolikyrka är Borås faktiskt äldst bevarade byggnad. Och redan på 1200-talet så fanns en stenkyrka på just den platsen. Den tillhörde Torpa församling vars kyrkby blev sen Borås stad. Och den kyrkan som vi har idag, den fastställdes 1669 och som bättre då motsvarade stadens snabba tillväxt. Vi ska alldeles snart öppna nästa födelsedagspresent. Men innan vi gör det så tänker jag att vi ska få höra kommunfullmäktiges första och andra vice ordförande om hur vi ska fortsätta det här firandet efter födelsedagen är över idag. Ja, nu fortsätter firandet. I höst, i november, december, kommer vi bland annat att ha en rättighetsmånad då vi lyfter hur viktigt det är med mänskliga rättigheter. Och de organisationer och enskilda som vill anordna aktiviteter kring mänskliga rättigheter, de kommer också ha möjlighet att vinna Borås stads rättighetspris. Men redan den här veckan så är mänskliga rättigheter i fokus genom att Borås stad firar Pride. Borås har utvecklats tillsammans med sin omgivning. Bönder runt omkring kom och handlade i staden. Och så är det fortsatt. Därför flyttar vi nu ut firandet så att vi får fira i Fristadal, Sjöfors, Viskafors och Sandhult. För att visa att Borås är faktiskt alla 115 000 personer som bor här. Alla bidrar till det framtida Borås. Därför att nu är det att titta framåt, inte bara bakåt på 400 år. Tack så hemskt mycket Ulrik och Ann-Marie. Ja, Borås har ju alltid varit en stad som förändras och som är bra på att anpassa sig och vill utvecklas. Och förutom då att starkt förknippas med mode, textil och design så är något som gör Borås unikt, ja det är ju all vår offentliga konst som ju finns här. Borås har hundratals skulpturer, installationer och vi har gigantiska muralmålningar som faktiskt gör oss världsunik kulturdestination. Konsten här i Borås, den har verkligen gjort oss världskända och vi ser allt fler som pratar om Borås och vill uppleva den här konsten på plats. Så vad passar bättre än att nu äntligen få öppna den andra födelsedagspresenten? Att våga drömma, våga tänka nytt och våga satsa, det är grogrunden till förändring och tillväxt. Genom århundradena har förmågan att sätta saker i rörelse präglat staden, näringslivet, akademin och kulturen. Som landets textilcentrum har design länge haft en särställning i Borås. Från passion för design är steget inte långt till kärlek för konst. Den offentliga konsten har utvecklats väldigt mycket de senaste 10 åren skulle jag vilja säga i Borås stad. Det började ju med Pinocchio och jag tror att många
insåg värdet med konst. Hur konst kan skapa ett mervärde, att det lockar nya besökare till stan. Det inger en stolthet i kommunens invånare. Man blir omskriven i media. Och det här är någonting som många har tagit till sig och som gör att fler vågar satsa på konst. Framtiden ser ljus ut. Vi kommer att fortsätta planera för fler skulpturer i Borås centrum. Vi kommer att se till att Borås sticker ut och att vi ligger i framkant. Att utveckla skulpturstaden Borås, det är ett gemensamt mål som vi har alla aktörer. Såväl vi som arbetar kontinuerligt med konst som vårt fantastiska samarbete med näringslivet och olika privata aktörer. Alice Aycock kommer ju från New York, men hon verkar över hela världen. Det är en väldigt känd konstnär som vi nu kommer att få representerad här i Borås. Hon har ställt ut på alla prestigefyllda biennaler och utställningar över hela världen. Som Venedigbiennalen, Documenta. Hon finns också representerad i det offentliga rummet på många platser runt om i USA. Men det är första gången som hon nu finns i Sverige. Och det är vi oerhört stolta över. De största samtida konstnärerna i världen, de kan ses i New York, London, Tokyo och till exempel Bilbao. Men nu också även i Borås. Jag och Joakim Hedin, vi har rest mycket tillsammans i världen. Och under många av de här resorna så har vi besökt konstverk och skulpturparker i världen och sett vilken enorm dragningskraft som finns. Och vilken energi det skapar och hur det utvecklar attityden hos människor. Och det vill vi vara med och sätta i Borås. När jag fick se Alice Aycocks virvelvindar på Djurgården förra sommaren så föll allting på plats. Den energi och kraft som finns i de här verken, som virvlar omkring och som skapar en sån härlig känsla, den är som typisk symbol. Och jag kan inte se någonting mer passande för att symbolisera Borås och boråsarna. Det som är häftigt i Borås är ju hur vi över lång tid har ställt ut skulpturer, och det har blivit en så självklar del så att den till och med är en byggsten i stadsplaneringen. Där nya skulpturer liksom blir platsbyggare och gör en liten omgivning. Och nu med den här stora skulpturen donerad av det privata också då, visar hur vi ställer den lite till väster om våran rutnätstad och hur centrum kommer växa där åt. Vi visar det ganska tydligt. När vi fyller 500 år sedan så kommer vi titta tillbaka på detta, så kommer man kanske se, aha, det var då staden klev över Viskan, egentligen västerut. Ett gott samarbete mellan näringslivet och Borås stad har under årens lopp resulterat i ett flertal fantastiska skulpturdonationer. Och det senaste flotta tillskottet, det är skulpturen Devil Worlds här bakom oss. Ja, Borås stads förvandling till en skulpturstad är ju någonting som är bra för alla boråsare. Och även för näringslivet och besöksnäringen. Så det betyder mycket för hela Borås. Och att stiftelsen gör det här ihop med banken, det ligger i vårt DNA. Att utveckla Sjuhärad till en attraktiv miljö att leva och bo i. Och att stärka Borås stad som varumärke. Vi gör det med stolthet, vi gör det med glädje. Och vi ser mycket positivt på den utvecklingen som sker i Borås stad. Ja, man blir ju oerhört stolt när man då ser hur fin den här staden har utvecklats, och jag är ju född och uppvuxen här, funnits här i 60 år och sett staden genom alla dess olika skeden. Men där Borås är nu, där blir man så glad och varm och hjärtat när man ser det. Jag har bott i Borås i 40 år av stadens 400-åriga historia och utgör därmed en pytteliten pusselbit i den här staden. Därför är jag extra stolt att få vara en av dem som är med och fira stadens 400-årsjubileum. Precis som Borås så har Alice Aycock, konstnärinnan bakom Devil's World som vi ser bakom oss här, intäkt. Så hon aldrig fått något gratis i livet. Hon får skapa sin egen lycka. Hon blev världsberömd sent i livet och dessförinnan så slet hon hårt för sin utveckling. Jag talade med henne i telefon häromdagen och då berättade hon att hon har åkt konståkning och dansat i sin ungdom.
Och detta speglas i skulpturen, dansen, konståkningen, hur skulpturen virvlar uppåt. Precis som staden Borås, som ständigt går framåt och utvecklas. Och nu är det äntligen dags för det här spännande momentet när skulpturen ska avtäckas. Och då vill jag från Borås stad framföra ett tack för denna fantastiska jubileumsgåva som kommer att vara till glädje för boråsare och hitresande. Och det har gjorts möjligt tack vare generösa donatorer. Och med det så vill jag utbringa en skål. Skål! When I created Devil World, I wanted the spectator to have a sense of to experience a sense of movement physically in their own body, and then the kind of, I would just call it instinctual joy that dance movement creates in most people, to kind of have that feeling. I want the art not just to be there, but actually to feel like it belongs there and it's having a conversation with the city, with the people, and speaking to them. So I would say in the case of Devil World that the piece, which is located, I think, at an arrival, at a point of arrival, is sort of suggesting a kind of dance movement, a sort of whimsical kind of movement, and it's celebratory. And it's suggesting something that is kind of jubilant and as a point of arrival. Here you are in a city and welcome. And I hope that the people who come there or who pass by it or who see it on a daily basis, it will speak to them again as something that's zigging and zagging and whimsical, like the body dancing and like wind movement. And also will feel kind of joyful. Not all my pieces are like that, but this one I think is. I think it's a more fun than some of the others. It's sure a little more serious. This one is not so much about just the turbulence of a tornado, but more or less the kind of energy of dance. Ja, men nu är jag ju här på Borås resecentrum och det här är ett ställe där mycket händer. Människor möts, bussar, tåg möts och här finns också det nya konstverket äntligen på plats här i Borås. Och har du möjlighet så tycker jag verkligen att du ska ta dig hit, stå här och uppleva det på plats. Det är en speciell känsla. Det här konstverket, det har tidigare stått uppe i Stockholm på Djurgården och det var också dit som vi reste i början av 1600-talet. För att be den dåvarande kungen Gustav den andra Adolf om tillåtelse att få fortsätta att bedriva handel här i stan. Och det första stadsprivilegiet det signerades den 29 juni 1621. Och just idag, så här 400 år senare, så ska vi nu få en hälsning ifrån kungahuset och ifrån vår kronprinsessa. Kära jubileumsfirare! En stad behöver en plats. Den platsen är oftast noga utvald, till exempel för att den ligger strategiskt nära ett vattendrag. I Borås fall, den mäktiga Viskan. Men en stad, er stad, är så oändligt mycket mer än en plats. Den är lager på lager av historia, nutid och planer för framtiden. Den är resultatet av många generationers arbete, strävan och drömmar. Er stad är alla människor som levt på platsen, alla som bor i Borås idag och alla de som ska komma. Så när vi idag högtidlighåller Borås 400 år som stad, då är det allt detta vi firar. En ständig rörelse framåt, som började långt innan Gustav II Adolf skrev under stadsprivilegiebrevet och som i högsta grad pågår än idag. I er stad har handeln och industrin varit viktiga motorer för välstånd och utveckling.
Tack vare en stark entreprenörsanda har ni tagit väl vara på era tillgångar och kunskaper och fortsatt att utvecklas i takt med tiden. Vi är många som ser behovet av ett hållbart mode och vi är också många som nu med stort intresse följer det arbete som sker i Borås inom textilinnovation. Det arbetet gagnar inte bara Borås och resten av Sverige. Det bidrar också med viktiga pusselbitar till en hållbar utveckling globalt. Kära boråsare, var ni än befinner er idag. Jag gläds med er på denna högtidsdag och jag ser fram emot att i framtiden få besöka er nya gröna superpark. Och jag önskar er ett fortsatt fint jubileumsfirande. Återigen, ett stort grattis på 400-årsdagen. Tack. Ja, men vi har ju verkligen en stad att vara otroligt stolta över. Stort tack kronprinsessan för den otroligt fina hyllningen. Och nu hoppas jag att firandet fortsätter i och med att idag så drar vi ju igång den nya traditionen Borås picknickdag varje år den 29 juni. Så har du möjlighet att bjuda med grannen eller släkten eller vännerna ut på en picknick till just ditt smultronställe här i Borås. Stort tack, ha en fin dag. Grattis Borås, ha det så bra. Hej!